Vi lärde känna henne under jakten på Anna Linds mördare. Skarp, men också med en påfallande glimt i ögat. Karin Götblad har alltid jobbat i offentlig sektor i en mansdominerad värld. Men vad händer nu när hon har fyllt 65? Välkommen Karin Götblad. Tack. Du, vi är väl många som känner dig som polis i polisuniform. Mm. Stockholm eller Uppsala. Men nu har du lämnat. Hur känns det? Ja, jag arbetar ju kvar inom polisen. Ja, men jag har lämnat som hög chef. Mm. Ja, det känns lite tråkigt. Jag är ju van att arbeta med väldigt många trådar och bollar i luften och mycket resurser, mycket personal, mycket duktiga människor. Mm. Så det är klart att jag saknar det. Ja, det gör jag. Men nu står ju du i det där steget som ju många människor hamnar i. Och så det syns ju, du vill fortsätta. Vad är det du, vad vill du göra? Ja, jag vill gärna vara chef i verksamheten och det behöver inte vara hög chef nödvändigtvis, men det är ju där jag har min kompetens naturligtvis på den strategiska nivån. Mm. Men göra nytta, för jag har väldigt mycket erfarenhet. Jag brukar säga att jag aldrig varit kompetentare nu. Och jag är 65 år, men dagens 65-åringar är inte som gårdagens. Vi är väldigt många som ju har energi kvar och är friska och vill bidra. Du säger egentligen, du vet mer och bättre än någonsin tidigare. Kan du utveckla det? Ja, men det är ju så. Om man jobbat länge så har man haft många svårigheter som man har hanterat och hittat lösningar på. Man blir ju faktiskt klokare med åldern. Och jag är inte sån att jag tycker också att unga människor är såklart jätteviktiga att få in och nya blickar på saker. Men alltså, min långa erfarenhet har lärt mig att en blandning är alltid bäst av unga och äldre och mitt emellan, då blir det allra bäst. Och jag tänker också mycket som går så snabbt idag i samhället. Och så stora, jag tror aldrig vi har haft större utmaningar i modern tid än vad vi har nu. Och då tänker jag att då behöver vi erfarna människors kompetens. Vi behöver kunskapsöverföring. Jätteviktigt. Och också att vi inte kör slut på de unga. Men du, det är ju, frågan blir ju hängande direkt i luften. Mm. Du vill, du kan. Mm. Varför händer det inte? Ja, jag är jätteförvånad. Jag har inte svaret. Jag är van att vara efterfrågad. Så jag tänker liksom så här när jag säger att jag vill gärna jobba som chef i den operativa verksamheten. Och så går det jättetrögt. Jag tycker att jag möts med vänlighet. Verkligen. Och inte minst från medarbetarna på golvet och linjen. Men det går jättetrögt. Berätta lite. Vad möter du? Vad säger man till dig? Högt och lågt. Ja, nej, men när jag, regeringskansliet har ju, nämnde de en policy då som säger att de helst inte ska utse generaldirektörer. Det är den nivån jag har jobbat på, som är min ålder. Och skälet är då att man inte kan ge upprepade förordnanden utan att riskera att personen går i pension. Jag tycker det låter lite gammaldags tänkt. På mig låter det ännu mer än gammaldags. Ja. Man uttalar, jag har läst de här riktlinjerna, ja. Försiktighet, ja. Att anställa vid den åldern. Ja, ungefär. Och det är ganska ovanligt att man, ja, och rakt upp och ner, hur tolkar du det? Vad säger den inriktningen? Nej, men att jag får inget jobb. Vad säger den om staten, ja. Och ålderism? Ja, att man har lite så här dubbla budskap tycker jag, eftersom pensionsrätten att jobba hela tiden flyttas fram av den anledningen att vi... Det är ju så att vi behöver ju inte färre människor som jobbar, vi behöver fler. Och vi har diskussioner om pensionspengar och annat. Så att nu är ju beslut tagna så att till exempel min åldersgrupp, jag är född 56, kommer ha rätt att jobba till 69. Och jag är ganska säker på att det där kommer flyttas fram ytterligare. Det kommer att behövas. Och då måste ju det där gå ihop med riktlinjer tycker jag. Men, och människor är ju olika. Ja, men precis. Ja. Och jag känner dig, Karin Götblad, som full fart framåt. Ja. Och så gick bommen ner. Ja, när jag fyllde 65. Verkligen.
Hur känns, alltså jag, det känns inte alls roligt. Och jag är väldigt så här noga med att behålla mitt goda humör och min energi. Men jag kan säga att det frestar lite på ibland. Man får inte bli liksom en, man får absolut inte bli en sur, bitter föredetting. Alltså det är mitt livsfall. Jag brukar säga det till en del kvinnor, så att man kan ha alla goda skäl i världen, men icke, det får man inte bjuda på. Så jag gör vad jag kan för att behålla mitt goda humör. Ja, det går än så länge, absolut. Det låter som det har varit mitt i ilskan och varit lite förbannad. Absolut, men jag försöker mobilisera det till energi. Och sen så, ja, men jag tycker att jag blir, jag liksom möts av vänlighet och intresse, men det händer ingenting. Nej. Och när jag söker så får jag inte operativa chefstjänster. Alltså styrelseplatser och sånt, det får man gärna. Eller administrativa jobb. Eller handlägga jobb på expertnivå i min ålder. Men jag menar att jag är alldeles för kompetent för det. Jag är ju jättekompetent när det gäller att hantera stora mängder personal, komplexa stora problem, bred samhällserfarenhet. Det är klart det ska tas tillvara. Mm. Många år till, så länge jag är frisk. Men du har beskrivit vad överordnade chefer, personaldirektörer och så vidare i statens tjänst säger. Lite subtilt. Arbetskamrater, vänner och bekanta. Vad säger de? Ja, men det är positivt oftast. Vänner, så här, jag tror att en del som har slutat, och kanske fast de inte ville det, kan jag vara lite provokativ för att jag inte ger upp. Jag kan få höra liksom så här att jag måste ju inse att jag är för gammal. Nej, det måste jag inte, varför det? Och så då är det oftast vänner, kloka vänner som har haft höga positioner men ägnar sig åt barnbarnen nu. Och mina barnbarn är ju 14 och 18 år, så de vill ju liksom inte sitta i sandlådan med mig på helgerna eller kvällarna, det får man förstå. Ja, det låter som en lite konstig syn. Men också ibland så här reagerar jag på att jag, det är verkligen blandat. Jag kan möta någon arbetskamrat som har haft hög och stimulerande position och som säger, va? Jobbar du till mig? Vad är det för fel på dig? Det är ju en märklig inställning alltså. Så det är verkligen blandat. Och jag har den största respekt för människor som inte har orken kvar eller har krämpor och sjukdom och sånt som kan drabbas. Så jag vill verkligen säga det med reservation för det. Mm. Att, det har jag förståelse för. Och också vad man har för sorts arbete. Har man haft ett väldigt slitsamt fysiskt jobb så kommer pensioneringen som en lättnad. Men det du beskriver nu, Karin, det är ju egentligen ålderism på väldigt olika nivåer i samhället egentligen. Absolut. Sitter djupt helt enkelt. Ja. Bred och djup. Om vi vänder på steken och frågar dig, när du var en betydligt yngre person, ja, hur såg du på de äldre? Ja, alltså jag vill nog säga att jag var klok redan då. Du var det, okej. Nej, jag var ju i... Ja, vad var jag? 46-47 år när jag blev länspolismästare för Sveriges största polismyndighet. Länsmyndigheten i Stockholm. Mm. Ja, med 7000 anställda. Och jag kom från Gotland. Där jag hade 84 anställda, tror jag. Och mycket var svårare på Gotland, kan jag säga, än i Stockholm. Men inte allt. Det var mycket att hålla reda på i Stockholm. Och det jag gjorde direkt, det var att min biträdande var en 60-plussare. Alldeles utmärkt. Som du förstår. Då hade jag den personens klokhet, erfarenhet som en bra resonansbotten till mina idéer och framåtanda och progressiva utvecklingstankar. Och när den personen gick i pension så tog jag övertalade jag en till 60 plus erfaren polischef. Vad tyckte du att det gav? Ja, jag skulle vilja säga att det var räddningen. För jag hade förstått det genom att när jag var polischef på ett betydligt mindre myndighet så var jag väldigt, väldigt nära att gå in i väggen. För jag hade inte den där erfarenheten så att jag visste hur viktigt det var med balans och att man kan inte jobba hur mycket som helst. Men jag hade aldrig varit med om det förut, så att jag jobbar 7 dagar i veckan. Och det där har man varit väldigt nära liksom att... Jag tycker inte om sådana uttryck, men jag hittar ingen bättre än att gå in i väggen. Då vet man hur det känns. Alltså, då har man kvar det, alltså, den där känsligheten. Så att jag vet precis när jag har jobbat för mycket. Jag måste fånga upp det, för vad du säger egentligen är att tack vare att du hade omgett dig med lite mer ålder. Mycket mer, 20 år äldre än mig. Och visdom. Ja. Så räddade det dig.
Absolut, det gjorde också att man fick ut den fulla kapaciteten av mig, skulle jag vilja säga, eftersom jag alltid varit bra på att se, och som ofta yngre människor är, se saker på nya sätt. Ha med mig, jag hade ju gjort andra saker också innan jag blev polischef, jobbat i andra verksamheter. Ha med mig tankar utifrån, och då kunde de liksom få ta ut svängarna mer när man har kunnigt erfarenhet. Så att det är aldrig så att man kan bygga upp någonting och säga att det där är idealpersonen eller så här ska en chef vara. Nej, verksamheter är alldeles för komplexa idag, inte minst inom polisen. Så man måste sätta ihop laget så det är mixat. Mm. Och sen när du säger det här så måste jag säga, alltså det blir ju på något sätt nästan obegripligt. Det är en sån enkel sak. Ja. Du som chef skapar ett gäng runt omkring dig med olika åldrar. Hur svårt kan det vara? Ja, eller hur? Och varför sker det inte? Ja. Och just om man tar dem, jag vill verkligen understryka det, att det var min erfarenhet, och den brukar jag lära ut. Jag håller ju föredrag ibland och så där för chefer. Att just se till att man har väldigt erfarna stadier, för då kan man ta ut svängar och ta in människor som är lite annorlunda. Och i offentlig sektor idag så behöver vi människor med lite annorlunda erfarenheter. Vi är alldeles för lika varandra, det gäller överallt i samhället. Ja. Du, jag har ju bett dig att skicka in lite foton i förväg. Ja, för det var inte lätt. Det har du inte glömt. Ja, men det var inte lätt. Nej, men vi tar en som jag tycker har lite anknytning till det vi pratar om nu här. Karin Götblad, väldigt står och håller föredrag och lite Ramlösa på pallen. Vad är detta? Det här är mitt i sommaren i Simrishamn för 4 år sedan. Det var ganska roligt, för vi fick faktiskt, arrangören ringde efter polis, för det var ett tumult. Det var så många som skulle in och som inte fick plats. Så jag fick köra det där föredraget 2 gånger. Det var ganska utmattande. Ändå, det visar ju någonting. För du var där och pratade om dina erfarenheter. Ja, min karriär och erfarenheter. Vad drar du för slutsats nu av publikrekordet? Ja, det fanns ett stort intresse för att höra mina erfarenheter. Och jag brukar alltid vara lite noga så här med att ha breda perspektiv. Det är viktiga budskap för människor att man kan nästan inkludera, om man tänker på sina erfarenheter, just som någonting som berikar en, som man kan lära sig någonting av. Så då förstår man också varför det är så viktigt att ha erfarna människor. Mm. Så jag brukar prata ofta om möjligheter och vad jag själv har varit med om och vad det har givit mig för kunskaper. Och det är din långa erfarenhet som chef på olika positioner i polisen var alltså väldigt efterfrågad. Ja, och jag har också, du vet, en bakgrund. Jag har varit förskollärare från början. Mm. Så jag ser och har jobbat mycket med olika saker i samhället. Sociala situationer också. Så att det är inte så svårt då att se hur saker och ting hänger ihop. Du pratar ju väldigt mycket, tycker jag, om sånt där som känns som fördomar. Mm. Om man jämför män och kvinnor. Och syn på äldre. Absolut, och jag kan ju säga att en man som vill vara chef i operativ verksamhet och aktiv där eller höga chefsposter är betydligt, möts inte alls av samma ifrågasättande som en kvinna 60 plus som vill vara i det operativa. Den erfarenheten delar jag med många av mina kvinnliga vänner som är höga chefer. Jag tror också att det handlar väldigt mycket om vilken syn man har, att man får inte man får inte jobba i stuprör, och då är det så att det är viktigt att ha gjort olika saker. Och jag tänker, och då har äldre en kompetens som man kan. Ja, och det är lite samma sak, du vet, att människor måste få vara olika, och det är mixen som skapar framgång om man är noga med den, hur man mixar ihop. Sen kan man ju faktiskt också ställa sig frågan ibland, äldres eget ansvar. Vi talar inte så mycket om eget ansvar. Att man kanske ska resa sig upp och marknadsföra sig bättre. Håller med dig. Är det orättvist att tala om egen ansvar? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Och det där är någonting vi behöver lite puffa på i Sverige. Att inte i första hand se vare sig oss själva eller varandra som offer. Alltså vi har ju lite en sån tendens. Mm, utan faktiskt knuffa lite på sig möjligheter istället. Och jag är ju så här lutherskt uppfostrad också, kan jag säga. Det är inte fel, vill jag säga, dessa tider. Jag säger ofta till barnbarnen att ha Luther i ryggen. Att var och en ska bidra efter dens förmåga. Mm. Då får man ett starkt och solidariskt samhälle. Du är ju också en berest person genom ditt, jag menar, du har ju sett väldigt mycket av världen runt omkring Sverige. Mm. Hur ligger vi till när det gäller ålderism i förhållande till andra länder? Alltså Sverige är ju helt unikt där på ett väldigt negativt sätt.
Alltså de här diskussionerna har man ju inte i andra länder. Alltså att man har ett intresse för människor att de ska, det är självklart att de får fortsätta vara aktiva, man lyssnar på deras erfarenhet. Det här är väldigt unikt för Sverige. Inte ens Finland har de här problemen som vi har. Varför? Varför är det så här? Jättekonstigt. Vad tror du? Kan det vara så att vi behöver lugna ner oss lite? Ha lite mer eftertanke och långsiktighet i hur vi tänker på samhället och lösningar på saker och hur vi alla ska vara med på det. Jag tycker till exempel att ett otroligt viktig sak när det gäller alla typer av svårigheter i vårt samhälle idag är att vi måste jobba mycket mer med inkludering. Vi har en tendens att sätta etiketter på människor och så sortera ut dem. Mm. När vi istället behöver bli mycket, mycket bättre på att inkludera människor. Vi har ganska stora grupper som står utanför arbetsmarknaden idag. Inte bra. Säg något som du tycker är viktigare än allting annat för att vi på något sätt ska försöka förändra det här tankemönstret som du nu beskriver. Vi måste ta debatten. Alltså det måste upp diskussion. Och få fram lite goda exempel. Det finns ju överallt. För jag tror att en del kan känna också lite så här. Det kan jag också känna. Ni vet att man kan till och med bli lite folkskygg i vissa sammanhang. Att man inte ska synas och höras för mycket. Att det på något sätt är oartigt mot de unga. Ja, men det kan komma sådana tror jag när man, om man blir isolerad. Liksom. Mm. Och hur länge ska vi vänta på att det blir bättre? Det där är en sån där klassisk fråga. Ska vi vänta till 2025, 2030? När händer det? På riktigt? Jag tycker vi ska nog ta debatten nu. Jag tycker det här är jättebra att du uppmärksammar frågan. Jag blev förskräckt när jag hörde att det var så få människor över 65 som sitter i riksdagen. Närmare 30% eller omkring det av Sveriges befolkning är i åldern 65 plus. Absolut. Medans representationen då ligger under 10%. Mm. Det är inget bra. Den balansen måste ändras på. Hur länge tänker du hålla på full fart? Minst till 70 säger jag, så att ingen ska vädra morgonluft. Jag skojar bara. Alltså, jag är väldigt medveten om att det beror på att man får behålla hälsan. Ja, men jag tror ju då att man får behålla hälsan längre om man är aktiv. Det ser jag på vänner. Är man inaktiv så ruttnar man. 70 plus minst, det ja, minst 70 plus ja. Om jag får behålla min hälsa, men det gäller ju oss alla. Tack så mycket. Ja, tack.